Det fräckaste var ju att det var mittpylåner liksom. Var det resans första riktiga picknick då? Får man säga. Det blir gärna bra när det blir bra affär. För mycket så här färska grönsaker. Rädisen är fantastisk här nere. Det är nog den här tiden, tänker jag. Ja. Det är mycket som är fantastiskt. Det är väldigt trevligt att ha en riktig picknick igen. Riktigt fransk mat. Nu är vi på väg söderut mot Puy de Dôme utanför Clermont. Och se hur det blir där. Jag kan stanna på natten eller hitta en camping med swimmingpool, och så finns det en hel del bra cykelvägar. Det finns en klättring, så vi får se hur det fungerar i den här värmen. Är vi nöjda? Då åker vi. Kanske för att Ja, det kan väl gå att du frågar mig nöjd. Ja, så du. jag är nöjd, men jag har inte sagt att jag har ätit upp. Nej, du menar så du. Ja, så kan det vara. Man kan ju vara nöjd även om man Så. äter, eller? Ja, jag vet inte. Kanske det. Solen är i varje fall. Hon har hittat sin favoritplats. Även om det inte är sol där så är det varmt nog ändå. Il a dit que le porte que dans l'aéroport. Ah bah c'était de la Ferraille en droite, là. C'est une fois que c'est Merci, bonne soirée. Aïe, aïe, aïe. Så. Ja, det får man om man är i Frankrike. Ja, speciellt när det är varmt. Men nu är det inte så varmt. Nu är det nog bara 30. Vad var det för ett cider? Rosé. Ja. Vi har köpt några vanliga som har smakat så mycket öl. Det är lite för engelska. Det smakar rosé. Hur den smakar. Lite sött. Jaha, Istället. Det var ju bra. Det var ju väldigt bra. Nu har vi äntligen kommit till värmen. Längtar vi hem nu? Ja. Okej. Lite varmt. Ja, men nej. Men nej. Ja, men nej. Det är varmt, men vi längtar inte hem. Det ser ut som kött. Eller? Var det en maxburgare eller var det en köttburgare? Ja, var det en maxburgare eller var det en köttburgare? Köttburgare. Säker? Det stod ju vegetariskt där uppe. Vad får vi för? Jag har fått Sans. Nej, jag fattar Det inte. kanske var att man kunde välja det istället. 32 grader. Du som inte är köjd. Det är lite ovanligt att det blir så varmt nu. Stackars de där nere. Jag undrar hur det är. Det måste vara typ 50 grader. Det kanske är ungefär samma, men det kanske inte svalnar. Nej, vi får se vad som händer. Ja, nu får vi äntligen slappna av. Så när vi kan slappna av för solen. Ja, för dig kan vi det. Efter att ha varit en 30-35 grader ett par dagar så kom åskregnet. Tjejerna kom precis tillbaka från Polen för att Lis skulle äta glass. Där får man när det är över 20 grader. Men åskeskuren kom så nu är det under 20 grader. Hon hann inte ta fram glassen. Det är kanske inte bara kul. Men efter regn kommer sol, eller vad säger de? Det regnar på riktigt bra. Men nu blir det bara lite grann. Vi får väl se. Det var ganska skönt. Det var lite i överkanten där värmen. Men det är mysigt i bilen. Man ligger bak i sängen och ser på tv eller något. Det är också semester.
Det kanske är det som är semester. Nu har det åskat och regnat. Man ser att den där ryker i den här asfalten. Vad är det mamma? Hon kunde inte hejda sig. Hon skulle gå till ostaffären. Det fanns en ostaffär. Ja, det verkar populärt i alla fall här. Fromageriet. Men det hade varit trevligt. Man kunde gå och titta lite. Det kan man kanske när man väl kommer in. Tror det. Det ser inte ut att vara så mycket svängrum där inne. Det var blixten igen. Ja. Oj! Det var nära. Ja. Där svall det någonstans. Jösses. Ja. Vi fick den inte på film, men vi kanske fick den på ljud. Då får vi se. Det kanske kommer en till. Det var väldigt nära. Lite för nära faktiskt. Du börjar räkna, men inte ens börja räkna. Nej. Men det borde ha gått uppåt och inte ner, tänker jag. Det finns ju högre ställen här. Ja, du tänker så. Jag tänkte så. Det är ju på bergsluttningen. Jag bara hoppas att vi kommer innanför dörrarna innan regnet kommer. Ja, det är ju träd också. Man ska aldrig stå under träden, Oskar. Det ser dåligt ut, rosten nu. Nu kommer det ut. Tog osten precis slut. Mm. Oh. Framstår vi som riktiga amatörer och bara köpa en ost. Vad tyngd i den? Ja du, jösses. Det var ingen husbilsost, den väger för mycket. Ja, men vi köpte bara en. Ja, till skillnad från de andra så köpte vi bara en. Ja, han skrattade åt mig när jag sa att det bara skulle ha en. Ja, va? Du vet det själv. God morgon. Idag är det första cykelklättringen på den här resan. Vi är uppe i centralmassivet. Jag har aldrig cyklat förut, men det har stått på listan en stund. Så då ska jag pröva med något som heter Col de la Mondor, tror jag det heter. Col de la Mondal. Ja, jag kommer rättare sen. Men det ska vara en 700-800 meter, tror jag. Då får vi se. Just nu är det fint väder, men det har varit väldigt varmt. Så förhoppningsvis så står det sen en liten stund med lite dimma och så. Eller moln. Lite moln är aldrig fel. Men vi kör på så får vi se vad som händer. Så, det var den första lilla stigningen upp. Nu är vi uppe i Mondor. Det ska nog vara en halvkänd skidor, tror jag. Och så har vi bergen omkring oss här framme. Så vi kommer fram lite så kan jag visa. Det är lite toppar hit och dit. Ganska mjuka, fina toppar. Inte som Alperna eller Pyrenéerna, utan lite lagom att värma upp med. Vi får se. Varm är jag i alla fall. Jag vet inte. Det är väl en 27-28 grader. Så blir man ju varm. Någonstans där uppe ska vi. Tittar man noga så ser man de byggnader på toppen där. Jag tror det är dit. Det kan nog vara någon liftanläggning eller något. Det är ganska fint det. Lite mer följande fält med kreatur på. Ja, ja. När man tror jag börjar träna nu så vet jag, det var jag inte. 2-3 veckor. Jag ser inte fram emot. Här framme är berget. Så. Då var vi uppe vid station de Sancy. Jag tror att det var en station på den här resan. Jag kört lite vilse som vanligt. Någonstans försvann vägvisan på kartan. Även om det inte var Google. Då var det Strava. Men det kan nog räcka som uppvärmning. När vi är upp till en rondell och vända så får vi se vad som händer. Ja, här kommer det. Ja, det är lite backar ner. Uppåt.
Det kanske är något för en vårresa. Både cykla och åka skidor. Har vi varit något? Oj. Fy. Fy fasen. Ja, jag tror att det är 3 veckor kvar. Idag tror jag inte vi hade klarat inte då. Då hade vi skadat oss på kuppen. Det är 3,5 år sedan tror jag på hjärtat där nere. Det vill jag inte göra igen. Jag har 3 veckor på oss. Ingen vin, massa vatten och baguette ska det nog gå. Och nu är det bara nedförsbacke för idag. Hej då. Jösses! Oj! Det var en väldigt trevlig liten stad. Väldigt fin liten by. Ja, den stack upp. Här verkar det vara en vandrarmäcka här, för det vandrare precis överallt. Ja, den kan man nog rekommendera. Jag hade ingen aning om att det var så fint. Alldeles. Och där bor nog Lemaire med alla flaggor, borgmästaren. Och där fortsätter man uppåt mot Col de la Croix. Där skulle jag nog ha svängt. Här nere kommer campingen vi bor. En liten mysig camping. Men vi ser. Nu kan det nog vara bra att det finns en pool, för det är lite varmt. Det är tak, men taket är borta på en del som tur är. Annars har det blivit väldigt, väldigt varmt. Jag är bakom häcken någonstans bor vi. Låt luckorna öppna för det är varmt annanstans. Känner jag hemma. Det var det några. Hej! Oj, så. Oj. Hej tjejen. Ligger du i solen? Fastat i tält uppe? Det ligger en lillmatt i. Ligger lillmatt i tältet? Det var det värsta. Hur var det? Det var varmt. Det var jobbigt. Hej och hå. Tack. Vi är på toppen. Och Vad heter det? Col de Croix. Ja, något. Liten restaurang. Det var väldigt fint. Croix de la Marmotte eller något sånt. Och titta, det var det hästar nere. Eller? Jo, det är hästar. Sen är hästarna. Fullt av hästar i dalen. Vilken bete de har där. Häftigt. Hyfsat stor och fin väg. Ta i trä. Vad säger jag? De mjuka stup, det är ju skönt. Ja. Vägen var fantastiskt bra för att vara en bergsväg. Här hade det faktiskt kunnat gå med en större. Inte bortskämd med att det är så en bra väg. Det här har varit något vanligt. Fullt av motorcyklar. Mycket man förstår. Så, nu har vi precis kört över bergen från där vi var bort mot Clermont-Ferrand. Här hittar vi något nytt. Route de fromage. Route de vin finns ju lite överallt. Och det brukar ju vara de här vinvägarna. Men det här var en fantastisk liten resa. Jättefina vägar, böljande landskap och gårdsförsäljning av ost precis överallt. Massa kor. Ja, och massa kor. Så absolut något att rekommendera för de som kanske är lite trötta på detta med vingårdar överallt och vill prova något annat. För det här var ett fantastiskt område. Hit kommer vi absolut att komma tillbaka. Ganska fin väg. Det har faktiskt varit gratisväg hela vägen, peppa. Det brukar vara det över massivet. Ja. Är inte du närmare Paris när du har passerat Clermont-Ferrand? Ja, det var det väldigt så. Svänger det svänger! Ja, nu får jag nog lägga en liten motorbroms för nu börjar det gå fort. Ja, det är inte så långt kvar till Milano, tror jag. Jättelångt bort det vita du ser. Fräck, va? Segel nästan. Ser fortfarande inte det. Nej, men efter kröken så lär vi se det. Ja, nu ser vi toppen. Ser du det, Alice? Kommer topparna. Här kommer seglen. Oj. Ja, jag tror att den här kommer att pirra till lite. Oj. Det är en bit kvar. Jäklar. Men vad, kör vi ner nu? Ja. Men han går ju rätt upp på stupet liksom. Ja. Detta är bättre än varje dalbana. Så 340 meter är högaste pelaren. Högsta pelaren. Nej,
370 va? Nej, Eller? 270 över marken. Ja, jag ser Ebro och 340 var den högsta över. Ganska galet hög faktiskt. Och väldigt fräckt att det var liksom att det bara var i väldigt, väldigt mitten. smal. Ja, det är bara ett mittsegment liksom som håller upp allt. Andra sidan är en ännu bättre utsikt. Det är fräckt nog. Det fräckaste var ju att det var mittpyloner liksom. Hur de nu kom på den idén. Det är svårt att få det stabilt liksom. Jag vill inte hoppas. Borde kunna svaja lite liksom. Det var vi över. Det var riktigt läckert att komma ner från centralmassivet så här. För det var verkligen från grönsakerna ut i torkan. Grader ungefär. Där skiljer vi inte jättemycket. Det var oväntat fint. Det är väldigt böljande och platt uppe på massivet. Men nu är det onekligen lite skönt att komma ner till värmen. Det är inte jättelångt kvar. Det var 15 mil eller någonting. Och här kom första skylten med Barcelona på. Då vet vi att vi närmar oss södra Frankrike. Eller ja, att vi är i södra Frankrike kanske jag säga. Nu är vi nära. Det är länge sedan vi var här sist. Det var det, 2 eller 3 år sedan var det. Men äntligen är vi här igen. Framför oss ligger Medelhavet och kanten på Medelhavet ligger campingen som vi hoppas att vi får plats på. Det är säkrast den bästa campingen vi har varit på någon gång. Just det. Nu ska vi snart svänga av här. Där ser vi. Ja, där ska vi svänga. Oj, oj, oj. Det är en lurig väg hit. Det kan ju vara att det inte är så många som hittar hit. Här kommer vi undan med en stor husbil i alla fall. Ja. Riktigt partaj. Här står de på kö så det är så. Aj. Det går inte så bra. Vi blir insläppta innanför grindarna så det borde ju gott. Ja, Se vad de har för det var plats. visst. Ja, men det fanns ju platser. Ja. Vad det blir för platser, det visar sig. Men det fanns ju platser. Så mina vänner, nu sitter vi här. Äntligen vid Medelhavet. Och nu grillas det nu. Nu Kom Oskar. är vi här. Ja. Och på min app så sa de att det skulle bli bra väder. Tills jag uppdaterar. Så uppdaterade mamman väl. Och hur fan kan blev det då? Ja. Nu kommer vinden och så. Ja, det blåser. Det blir kolsvart. Brakade snart loss. Då kommer det säkert hagel. Det bästa är snabbare sätt. Mamma och SMHI. Meteo France om jag får be. Det med. Men vi är i varje fall här. Väder. Ja. Och vi är de enda som sitter ute och äter nu. På hela campingen. Alla skrattar åt oss. Men det har slutat regna. Det är inte en människa ute längre. Nej. Till och med bebisen tystnar. Det har varit en förbannad bebis här sedan vi ända så vi kom. Vi skriker till och till. Men nu har det inte. Kommer det barr i maten? Det är intressant. Skål. Skål. Ja, men vi hänger i. Snart kommer solen. Åh. Ja. Imorgon skulle vara bättre, eller hur var Det det? ska vara bättre hela veckan. Det är bara nu när det regnar. Om en timme. Nu vill jag sitta i. Ja, vi ska sitta ute. Och för den som är nyfiken så är det som vanligt. Så flyg och kort. Det är skönt att höra Lisa. Skönt väder. Allt är ju relativt, det är ju inte 2 grader och regn i alla fall. Nej, det är faktiskt 20 grader extra. Det är bara att det är 10 grader mindre än vad det var förut idag. Ja, fortsättning följer. Vi får se om det kommer några golfbollstora hagel. Nej, det hoppas vi inte. Nej, det hoppas vi inte. Vi får se. Men vi har bra mottagning i alla fall. Tjena, kolsol. Hej hiphop. Boom shakalak. Boom shakalak. Ja, hej hej.